I motsetning til Petter Solberg, som var her forrige uke, ble ikke vår neste gjest Markus Eriksson født inn i noen rallyadel. Det var bare det at da han som åtteåring satte seg bak rattet, hadde man ikke sett maken til kjøring. I dag er han Skandinavias eneste Formel 1-fører, en av totalt 18 utvalgte i verden. Se på dette. Markus Eriksson är Sveriges första Formel 1-förare på 23 år. 23-årige Markus Eriksson blir Sveriges nya Formel 1-förare. Hans enorma talang upptäcktes som en slump när han som 8-åring en dag provar på att köra go-kart på en bana i ett köpcentrum. Fruktansvärt vad fort han kör och vad bra det går. Och så jag frågade honom om han hade kört mycket go-kart innan. Och han sa nej, han hade aldrig go-kart förut. Inte långt senare började Marcus tävla i go-kart. Och med en gång tog karriären fart. Och år 2014 tog han klivet upp till högsta divisionen i Formel 1. Ta godt imot Markus Eriksson. Velkommen hit. Takk så mye. Du, er det sant, bare først, jeg fikk høre at du trente i rusningstrafikken i Tokyo, var det det? Ja, det stemmer. Ikke trygt? Nei, det er litt spesiell historie. Jeg flyttet faktisk hemifrån, fra mitt familiehjem i Kumla til Japan, når jeg var 18 år gammel. För att köra bil. Och det var... Med hela familjen eller? Nej, själv. Så det var ett stort steg, bara det från början var ju helt galet. Och sen när jag var där så köra bil kan man inte göra hela tiden. Utan det är, ibland så går man 2-3 veckor och då är det ingen körning. Och då istället får man försöka hitta andra sätt till att träna. Och då kan det vara att man kör simulator, men man måste också hitta andra sätt för att köra. Och då kom min manager på den tiden, Kenny Breck, upp med idén att åk till Tokyo. Åk till rusningstrafiken i Tokyo och så åker du där bara en hel dag och runt och se till att du kör inte i någon annan. Men det kommer träna din split vision. För att när du kör i racerbilar i 300 km i timmen, du är hjul i hjul med alla andra bilar. Du ska in till exempel i första kurvan, det kommer 25 bilar. Då gäller det att du har koll på dina millimeter och att du inte kör in i någon. Så då åkte jag till Tokyo och åkte runt här i rusningstrafiken. Jag tror inte det går att hitta så mycket svårare ställen än Tokyo att åka runt i. Och det gick bra? Alla överlevde? Ja, jag sitter ju här så det gick bra. Och det är ingen annan vad jag vet som var skadad heller. Du är, alltså Formel 1 är ju... Det är väl rätt att säga att det är racing-sportens Real Madrid? Ja. Varför är det så attraktivt att få köra då? Det finaste och bästa du kan köra. Så dit alla jobbar mot, men det är ju bara en promille som kommer hela vägen för att det är i stort sett omöjligt. Så det är ett mål som alla har och en dröm som alla har, men det är väldigt svårt att nå dit. Så för mig så är det ju att jag lever i min dröm helt enkelt och det är fantastiskt. Det är en typ av bil som så vitt jag förstått så är det en typ av bil. Det är många bilfabriker som gör dem. For de som ikke kan noe om dette, hva skiller en Formel 1-bil fra en vanlig bil, for eksempel? Først og fremst, alle Formel 1-biler, alle ulike team da, som det heter, bygger sine egne biler. Men sen om du kollar på en Formel 1-bil og jämför med en vanlig bil da, på gatan, så er det jo utrolig mye som er annorlunda. Men i grunn og botten så er det en ratt, og det er 4 hjul, og det er gas og broms. Så det finns likheter också, men det är klart att det går betydligt snabbare med en Formel 1-bil än en Men är det vanlig ratt? Är det en sån vanlig... Nej, alltså, vi har ju, som idag i Formel 1 så är rattarna väldigt, väldigt avancerade. Så på min ratt så är det ungefär, jag tror det är 12 olika roterare. Och på de roterarna finns det ungefär, jag tror 12 eller 14 lägen. Och sen är det ungefär 30 olika knappar. Så det är allt som sitter på ratten. Så har du en display då. Och medan du kör i 300-305 km i timmen så har du 300-350 ungefär. Så har du ingenjörer som sitter inne i depån och som har live uppdateringar från bilen och läser av hur motorn, hur batteriet, hur allt på bilen, hur det fungerar och ger dig feedback. Så hela tiden medan jag kör så hör jag
Sock 8, diff 4, energi 3. Och då måste jag då först för du har radiokommunikation? Ja, exakt, jag har radio. Så först och främst så när jag hör de här meddelandena så det måste ju ske så snabbt som möjligt. Men problemet är att ibland så är det någon som är precis i min växellåda och precis framför mig. Och det går rätt så snabbt. Och då liksom kollar ner och försöker, vart var den där knappen nu igen? Det är, man har inte jättemycket tid. Så det gäller att kunna det här multitasking. Ni måste väl träna, alltså sitter du i simulat och håller på och kör och med barn? Eller hur tränar du på det? Liksom? Man tränar rätt så mycket i simulator för att kunna de här grejerna. Ja, man gör det. Alltså. Och sen har vi ju oftast innan jag kör så tar man med sig ratten till hotellrummet. Så kan du sitta och liksom, snäppa på kvällen och greja. Men du må ju vara väldigt, väldigt kvick i reaktionen dina. Ja. Så du är väldigt kvick i hodet då? Ja, du måste ju vara det. Ja, exakt. Ja. För att det blir oftast när man kör och i ett race så har du inte tid att tänka. Utan allting går ju på känsla på reaktioner. Så. Du ligger och kör i? Ja. Fötterna är ungefär samma höjd som bröstkorgen. Oj. Hur långt från asfalten? Ja, någon decimeter. Eller två kanske. Vad häftigt. Vad härligt. Ja, det är kul, eller hur? Jag må beundra dig att du klarar, för jag är så rädd för fart i bil. Och nu då jag drog från Kinshasa så var vi lite försinket till flygplatsen och vi blev stående fast i en kö. Och min hjälper sa till mig, ska vi ta motorcykel, för det är sån motorcykeltaxi där. Och jag klingit mig, då hade jag satt bak och så hade jag ett skärf runt halsen, så jag var där fortfarande. Och så jag kunde se då varje gång, jag syns att det gick för fort, för det var mörkt och det var regn och det var vannplaning, så tryckte jag han sån i maven. Men det hjälpte inte. Men det gick bra? Jag kom fram och jag var väldigt våt, men jag kom fram i tid. Men om du i fjor hade haft, alltså Lewis Hamilton var vinnaren i bästa Formel 1-föraren i fjor. Om du hade haft hans bil, hade du vunnit då? Ja, det kom ett eller två år, för den bilen var så bra. Absolut. Så det är utstyret som gäller här? Ja, men i Formel 1 så gäller det att du har rätt material, men du måste jobba det till så att du kommer till rätt material. Jag började förra året i det sämsta teamet i Formel 1, det minsta teamet i Formel 1. Och nu har jag jobbat mig upp då efter ett tufft första år och kommit till ett lite bättre team, men det är ändå ett av de minsta teamen. Så man får liksom jobba sig upp, imponera på folk i branschen och så liksom klättra upp. Så förhoppningsvis om några år så sitter jag i en position där jag har materialet till att vinna. Ja, så det betyder att man må ha material, men man må vara bra på att köra. Alltså, du kan inte sätta Morgan i Lewis Hamiltons bil. Men nu vet jag inte Morgan, han kanske är en fantom bakom ratten. Det vet man ju inte. Jag är ju det, är ju så. Ja. Jag var väldigt fördomsfull nu. Ja, det var du väldigt faktiskt. Det är mitt kroppsspråk kanske. Du, man har ju en stallkamrat. Har jag förstått. Man är två som jobbar ihop på ett sätt. Fast hur mycket kamrat är man egentligen? För man kör ju mot varandra. Yes. Stallkamrat är en svår relation alltid. För stallkamraten är den som du för det första alltid måste slå. För det är den enda som har samma material som du. Så han är den som alla jämför dig med. Men han är också den enda som du måste samarbeta med för att vinna för dig båda då. För att om du jobbar bra tillsammans så utvecklar du bilen snabbare och då kommer båda två kunna slåss om bättre placeringar. Så det är en jättesvår relation att avvärja hur mycket ska jag kunna samarbeta med en och hur mycket måste jag vara liksom, konkurrent med en. Det är en svår situation. För det är en person du inte litar 100% på? Nej, det går inte riktigt att göra det. Utan du får ge han, eller du kommer ju alltid diskutera mycket med en, men du kommer ju inte berätta att i den här kurvan så kör så här. Det är perfekt. Men vill du säga att ni är förtroliga? Nej, men man får ta det med en nypa salt. Men är det så att stallchefen kan säga så här, nej Marcus, lugna ner dig, för han den andra killen ska vinna? Det kan bli så, men oftast sådana fall så är det en situation att säga att två stall har varsin förare som slåss om VM. Mm. Och så har de två andra förare som inte är med i VM-fighten och det är sista race på säsongen. Mm. Och då kommer såklart den som är inte med i VM-fighten får kanske flytta på sig för den andra. Det händer ju. Men är det i början på säsongen eller mitt på säsongen så då händer inte det. Då racear vi. Men du, har du någon varit svårt på riktigt med en stallkamera? Ja, det har det. Vad hände då? Det var några år sedan jag körde GP2-klassen under Formel 1. Och jag fick en teamkamrat som heter Sam Bird, en engelsman.
Och vi hade lite svårt att komma överens. Och det var en väldigt konkurrenssituation och vi kunde inte riktigt samarbeta. Och det funkar helt enkelt inte mellan oss. Och sen kom vi till Monaco som var ungefär mitten på säsongen. Och då nådde allt sin topp på något sätt. Och utav 3 av 4 gånger vi var på banan, det är träning, kval och sen 2 race i GP2. Jag tror att både träning och kval och första racet så körde vi ihop med varandra och fick bryta. Och det är väldigt viktigt alltså för det här mobilen. Ja, alltså teamchefen var inte jättenöjd med oss. Men vems fel var det? Vems fel var det? Ja, självklart var det hans fel. Ja, självklart. Det är det. Konflikthantering. Allt den andres fel. Men den bilen du kör nu som är blå och gul. Ja. Fantastiskt, är det inte? Är den Ja. Skulle du kunna vinna i den bilen? Nej. Det tror jag inte. Nu har vi bara kört första testerna så det är nästan omöjligt att säga, men Sauber som teamet heter, förra året så hade de sitt sämsta år i Formel 1. Tog inga poäng. Poäng måste det bli topp 10 för att ta. Så det är inte rimligt att tro att de redan i år ska kunna vara med och slåss om vinster, utan vi har som mål att försöka slåss om topp 10 placeringar, poängplaceringar. Men kollar du tillbaka 2-3 år så var Sauber med och tog pallplaceringar istället. Så det går ju upp och ner, men som sagt, för oss så är först och främst målet att försöka ta poäng. Vi börjar där. Det är en seger i sig själv. Ja, men exakt. För oss så är det en seger att ta poäng. Och som sagt, de gjorde inte det någon gång under förra året, så det vore bra att börja med det så snabbt som möjligt. Marcus, tack för att du kom hit idag. Tack för det.